Hej, jag heter Eva Lundin. Jag jobbar på i Hedmark fylkeskommune i Norge. Jag är svensk, så jag är lite cross-border worker. Varför multi... Flerspråkighet. Flerspråkighet heter det just på svenska, fick jag reda på. Är viktigt för att vi ska kunna förstå varandra i Europa. Mellan Sverige och Norge har vi inte så stora problem att bli förstådda. Det är ett väldigt besläktade språk. Men vi kan väl se att ungdomar, svenska ungdomar och även norska ungdomar får svårare och svårare att förstå varandra. Men svenska ungdomar som kommer igen till Norge och jobbar får en ökad språkförståelse. Ja, engelska är ju väldigt viktigt att lära sig för att kunna kommunicera, men även andra språk också naturligtvis. Och om vi ser rent generellt i min region där jag arbetar och där jag har arbetat tidigare, så är det färre och färre ungdomar som väljer språk. Därför tror jag att det behöver lyftas upp mer på agendan att språk är viktigt för sin egen utveckling, men även rent för regionen och för medlemsstaterna.